Och vi har start om 5 minuter. 5 minuter till start. De är iväg. Vi har 1 Telma MM utifrån Laddas, 4 Anna Montana, längre ut också 5 Gracie's Candy. 5 Gracie's Candy följd av nummer 1 Telma MM. Vi har först i andra spår 4 Anna Montana. 2 ytter 6 Pastorns Lady, invändigt läge 2 sister och Mercy, det bakom 9 Tanja Gel. Bakom 6 Pastorns Lady i andra spår har vi 3 Insignia. Det är 5 Gracie's Candy som leder här upp för att passera 500 meter. Kommer till halvvarvet på 1.14. Längre ner i fjärde ytter, där finns 11 East Doris. 50 ytter, 7 Made by Vitsand. Invändigt läge för 10 Red Alert VF. Liksom avslutande 8 Heavenly May. 5 Gracie's Candy. I täten med halva distansen kvar. Vi har det bakom 1 Telma MM. Först ytter 4 Anna Montana. Provar ifrån kön. Det gör 11 East Doris. Har med sig 7 Made by Vitsand. Uppe för att passera 1000 meter. 5 Gracie's Candy kommer till varvet och gör det på 1.16,5. Vi har under avancemang här ute i tredje. 11 East Doris. 7 Made by Vitsand. Först i andra spår 4 Anna Montana. Det är läget här inne i den sista svängen. Nummer 5 Gracie's Candy, 4 Anna Montana. Bakom de här två nummer 1 Telma MM. Vi har alltjämt nummer 5 Gracie's Candy, 4 Anna Montana. Luckan den har kommit för nummer 1 Telma MM. 5 Gracie's Candy, det är 4 Anna Montana. Längre ut testar det Telma MM. Tre hästar som du står emellan. Mellan nästa finns 4 Anna Montana. 5 Gracie's Candy invändigt. Ingen vill ge sig. Gracie's Candy, Anna Montana. Det är knallhårt! Ja, vi fick ju vänta lite med resultatet, så vi tar den här ut och ska Jörgen få värma strax. Grattis! Tack så mycket! Ja, vad kände du när du passerade mållinjen, du och Peter? Jag trodde jag förlorade, Peter trodde jag förlorade, så egentligen borde det inte vara någon som vann då. Nej, exakt. Vad säger du om Gracie's Candy och prestationen att göra? Ja, den var väl okej, men Peter var ju bättre eftersom den gick utvändigt, men vi lyckas vinna, så det får vi vara nöjd med. Du ska ut och värma nu, Jörgen. Är det någon av dina hästar som du har lite extra feeling för som du har kvar? Ja, Kissman gick ju bra sist, men mötte Mahonens häst, verkar ju väldigt, väldigt bra där, så att nej, jag ligger lite lågt. Det var väl ett lopp på jag skulle ha chansen, jag lyckas ta en i alla fall. Härligt, grattis! Tack! Segerförlering får vi av Gracie's Candy och Jörgen Westholm. Stand up for the champions. For-